Jag måste tänka. Let it go is so hard, då. Precis innan jag går upp på scenen så kommer det nog vara väldigt mycket adrenalin som pumpar runt i kroppen. Men kul ska det bli. Om man väl tagit första tonen så brukar det släppa efter ett tag. Jag skulle önska att juryn tyckte att jag var charmig och att jag sjöng bra. Att jag kändes stabil, det vill jag nog att de ska säga. Please hold this moment till the end of time. Alltså, om jag åker ut kommer jag bli jätte besviken. Wow, vilket tryck du har. Ja. Fick mitt ben där. Kvällens första tävlande, Sandra, hur känns det? Det känns lite nervöst. Lite eller mycket? Ja, ganska mycket. Nu, förra veckan så var det den första veckofinalen när någon faktiskt åkte ut. Har det här förändrat så att säga, stämningen i klassen på något sätt? Nej, inte stämningen i klassen så. Men man har väl vaknat till liv lite och insett att det är faktiskt en tävling också. Inte bara en myseskola vi ska gå på ett tag. Mm-hmm. Så ni är inte så här bittra konkurrenter nu då? Nej, jag vet inte riktigt. Hör du har ju varit showartist på Mallorca, jag har förstått. Mm. Det är ju ett ganska stort steg om man nu tar sig hit till Skara och får stå på den här scenen, eller? Ja, så det är lite skillnad för att som showartist så är man oftast 4 stycken i team som backar upp varandra. Och nu ska man stå längst fram själv, fast man har en kör då som är där för att hjälpa till. Men lite skillnad är det ju. Mm. Hör du, lycka till, för nu är det dags. Varsågod, Sandra. Om hon hade varit kvar i Kristinehamn ikväll så hade hon haft 3 alternativ. Hon skulle kunna bovlat eller hängt i soffan och kolla på tv eller möjligtvis tagit raggarundan runt Stora torget vid korvkiosken. Men istället har hon valt att säga adjö till sega söndagkvällar och satsar istället på ett liv i rampljuset. One last goodbye, här är hon, Sandra Oxenryd. Sometimes soon the night is over. I know, but I'm
miles and miles between us. It's the memory that never fades of your loving touch, and you're something sweet and brave. Please stop this moment till the end of time. Make it last forever. Sandra, första gången på veckofinalscenen. Lasse, jag vet inte om jag vågar bolla över till dig nu. Vi får se. Äsch, det är klart du vågar. Jag tyckte Sandra var fruktansvärt bra på en sak. Och det var att spänna blicken rakt in i kameran och ja, se ut som en blandning av ett våp och en liten hundvalp. Och det har jag, tror jag, lärt mig att det är otroligt viktigt i den här branschen. Sen tyckte jag att hon hade en ganska hyfsad röst också, tycker jag. Lite så här med ett ganska skönt Jill Johnson-bräk som jag gillar och som jag tyckte funkade bra. Sen tyckte jag att låten var förfärlig. Det var som en sån här överbliven låt från Schlager-EM som tävlar för någon republik, Luxemburg, eller fast det här lät väl som att den kanske tävlade för Lerdala eller Harslerör eller något sånt här. Inte bra. Vilken tur att du inte ska bedöma låten då. Då skiter jag det. Nej, men ja, men man måste alltså det är en låt som är svår att sjunga, kanske nästan till omöjlig, för att det är ingen låt. Så att jag tycker hon klarar sig, hon klarar sig hyfsat. Tack. Nu dags för kvällens enda kille. Men jag har en fråga till dig. Vad handlar texten om? Berätta för mig. Det handlar ju om en han. Han blir mer och mer blåögd för varje dag som går. Till slut så blir han lurad på allt. Hus och kärringen och... Den här irländska folkrocken, den har ju spelat väldigt mycket på krogar och sånt. Och folk har ju alltid tyckt om den musiken. Då i alla fall. Men jag vet ju inte hur det är i tävlingssammanhang som nu. Det viktigaste är ju att det går hem hos publiken. Men självklart måste juryn också tycka om det man gör, annars så får man ju inte en enda poäng. Det är ju mindre bra. Jag ska göra så gott jag kan. Ja, här har vi kvällens värmlänning. Hur står det till med dig? Jo, det är bra. Men du, det här med att tävla, det har jag förstått att det är inte riktigt din grej, eller? Nej, jag anser att det går inte riktigt att tävla i musik. Men ändå är du här. Ja, märkligt. Det är så konstigt, det kan bli ibland. Ja. Men du, ikväll så då ska du ju ha en gitarr med dig upp på scenen, har jag förstått. Men när du kom hit till skolan, då hade du en hel bil fullproppad av massa instrument. Ja, det var både dragspel och munspel och gitarrer. Du kan hela rubbet? Ja. Ja, det... Ja. Men inget dragspel ikväll i varje fall? Nej, ikväll kör jag akustisk gitarr. Det känns nästan lite tryggt, tycker jag. Varsågod, Staffan. Iväg med dig. Tack. När han skulle beskriva den här låten så lät det lite som att det var en man och det var en fru och det var en båt och så var det en fiskegubbe som snodde alltihop. Eller kanske var det frun. Jag vet inte. Jag är lite förvirrad, men det lät roligt. Juryn får spetsa öronen ordentligt. Här har vi Sailors Yarn med Staffan Stridsberg.
was born by the lake in that fisherman house. He told me to leave all my sorrows behind. Why did I trust him? Why did I listen when that old man was telling the sailor's yarn? The star fell so bright in the midwinter sky. A cold breath of mist danced upon the water. Oh, one cold morning, the wind woke me up. I just realized I was trapped in a lie. Why did I trust him? Why did I listen? The story he told, a convincing lie. You burned my boat and you stole my woman and left me alone by the dark side of life. Returned to this place 4 days ago. Then I could remember everyone I used to know. I stood in the ash. All I once was a house where farmers were plowing the fields behind. The stars fell so bright in the midsummer sky. By the lake in that fisherman's house, he told me to leave all my sorrows behind. Why did I trust him? Why did I listen when that old man was telling a sailor's yarn? Tack ska ni ha. Lite av en ny musikgenre här i Fame Factory. Lasse var lite vass, men Micke, du kan vara också vass också, om du är på det humöret. Vilket humör är du på idag? Ja, alltså, när jag hör sån här musik så blir jag på väldigt bra humör. Jag gillar den här typen av musik som målar bilder. Och det här slår an den här irländska nerven i mig då, på något sätt. När man ser de här gröna fälten och fårflockarna och sjöbusarna. Och det fanns ju en kul historia här också. Och Irland för mig, det är lite grådisigt och när det blir regnigt och eländigt och fattigt. Och ett exempel på det är väl om man vaknar en julaftonsmorgon utan erektion. Då har man ingenting att leka med. Så fattigt är det på Irland. Jag har varit där. Men jag tycker Staffan fixar det här ganska bra. Han har en berättarteknik som heter Duga. Och han målar de här bilderna för mig, och det är ett plus. Aningen sluddrigt ibland kanske, och det får man tänka på när man ska leverera den här typen av låtar och texter, att man är tydlig hela vägen. Men jag gillar det här, som sagt. Jag är inte fattig. Ja, det var snälla ord så mycket där. Ja, det var trevligt att höra. Det känns väl skönt så här efteråt? Ja, det känns väldigt bra. Det förstår jag. Det är ju så här att när kvällen är till ända, då har vi fått hylla en blivande stjärna och tyvärr då fått skicka hem en av eleverna. Vilka de här två blir, det får vi se lite senare. Vi är strax tillbaka. Det är spännande med Hila faktiskt, alltså, för att hon har ju bra material, men det gäller ju att få fram det på scen också. I studion så är hon ju kanon. Så hon är väl den närmaste, kan man säga, skivsläpp. Minst nu sing. Det fanns ju oanade resurser i denna lilla tjej. Jag ville sparka henne lite där bak så att det kommer ut allt det här som hon har inom sig. För hon har hur mycket som helst. Det sista jag tänker på innan jag ska somna ikväll, det är nog, jag kommer nog gå igenom texten i huvudet. Och sen kommer jag ligga och fundera på hur jag kommer uttrycka mig på scenen imorgon. Men tänk så här nu, att jag gör inte det här för att jag blivit tillsagd att göra det. Utan jag gör det för att
det jag sjunger om handlar om att jag går ner på mina knän. Absolut. Vet du skillnaden? Absolut. Så inte blir så här, oh, nu ska jag stanna för att det tyckte hon var bra. Nej, utan nej. Att du verkligen är där då. Det är det det handlar om. I'm down on my knees. All that I need, all that I feel, is it a waste of my emotions? 16 år, helt otroligt måste jag säga. Ja, det är roligt. Men du går ju ettan på gymnasiet och samtidigt då så ska du klara av skolgången här. Hur hänger det här ihop? Ja, jag har fått lov av mina lärare att ta igen det som jag missar efteråt, så jag får helt enkelt jobba dubbelt ett tag. Ja, det är tufft. För att göra. Jo, det är det, fast det är det värt. Mm. Men trots att du är så ung så har du ganska mycket erfarenhet. Jag vet att du har varit förband åt en väldigt känd och stor svensk artist. Ja, jag var förband till Thomas Ledin för något år sedan. Det är inte dåligt. Nej, det var jättekul. Det var riktigt roligt. Hur lyckades du med det? Ja, du. Det var väl en tävling som jag vann, som Riks FM hade. Sen så blev det så, helt enkelt. Har du några bra råd av honom? Nej, faktiskt inte. Jag träffade honom inte så mycket. Han höll väl mest till i turnébussen i pauserna och sådär. Så att... Jag tror att du klarar det här jättebra ändå. Nu är det din tur. Jag hoppas på det. Varsågod. Tack så mycket. För att vara riktigt lycklig så vill hon ha mycket människor runt omkring sig. Hon vill ha musik och hon vill ha kärlek och gärna gröna kläder. All that I need, här är hon, Ida Sundelius. There's no use holding on. So many times I should have seen it coming around, but I can't let go. All that I need, all that I feel, is it a waste of my emotions? I'm down on my knees, I'm begging you please, is it a waste of my emotions, all that I need. I believed you, now I need to remember what you did. You possessed me and betrayed me the way that heaven should forbid. Ooh, so many times I should have seen. Ida. Ja, Lasse. Ja, alltså hon är ju väldigt ung.
Men hon har alltså en röst som jag tycker är... I vissa delar finns den knappt. Alltså i de låga partierna så är den väldigt tunn. Man hör den knappt. I de högre partierna så tycker jag att hon får på en ganska anständig timbre. Sen tycker jag att hon behöver jobba mycket mer med att hitta så hela röstregistret. Hon behöver framför allt jobba med att hitta kameran, att hitta scenen, att inta scenen. Hon måste göra det så att det liksom, publiken känner att hon är den enda artisten i hela världen, att om de inte tittar på henne så går de under. Nu är det för mycket, tycker jag, hon kommer in och är som en rädd skogsmus, och det får man inte vara. Men något hon har mycket att jobba säga. På. Något snällt för att säga. Jag tycker hon har en alldeles förtjusande röst i mellanläget. En mezzo av Guds nåde. Tack. Nästan. Ja, du Ida. Det var hårda ord. Ja, det var det. Mm. Var det rättvist? Jag vet inte. Det är möjligt att det var, samtidigt som att det känns som att något lite snällt kunde ha sagt. Mm, vi tyckte i alla fall här inne att du var jättebra. Det kanske kan vara skönt att höra. Ja, det kan vara skönt att höra. Vägen mot en lyckad karriär, den kan ju vara lång. Men en som tror han sig veta hur man ska lyckas, det är Micke Solfors. Ja, vikarierande rektor skriver in sig. God dag, god dag, god dag. God dag, god dag. Jag heter Mikael Gordon Solfors och jag har under några säsonger varit ytterst ansvarig för skolverksamheten på Fame Factory. Den riktningen. Min intention med dagen idag var att försöka att ge eleverna en liten färdplan, 10 budord att tänka på under deras vidare resa. Det finns ju små magiska ledord och det uttrycker det ni gör. Att ni vet vad ni sjunger, varför ni sjunger det ni gör. Ni måste veta vad ni skall. Jag tycker att det är en otroligt viktig del av utbildningen att förbereda artisterna på att branschen faktiskt är tuff. Det är få branscher som det är så jävla mycket skitsnack i. Där det är så mycket ryggstick och dolkar och kulspruteld i rygg och knän och huvuden. Men det finns ett sätt att överleva, och det är att vara ödmjuk. Ambition och motivation. Motivationen måste vara att orka. No matter what, vad som än händer, att orka. En annan viktig aspekt i de här budorden är att man blir aldrig fullärd som artist. Det är få förunnat att kunna säga att man faktiskt är artist med stort A och känna sig fullärd. Det finns inte. I den här branschen så blir man aldrig fullärd. Det finns alltid någonting att lära. Avslutningsvis, Oliver Wendell Holmes sa en ganska bra sak. Det viktiga i livet är inte så mycket vad vi är, utan i vilken riktning vi rör oss. Tack för mig. Andreas, vilka av de här 10 punkterna gjorde starkast intryck på dig? Det var mycket som jag tyckte var väldigt bra. Jag tyckte att överlag så höll jag med om mycket som Micke sa. Tyckte jag var en väldigt klok man, väldigt mycket klokt sagt. Mm. Var det någonting som du tog åt dig lite extra av? Ja, det var i vissa punkter som jag reagerade att jag tyckte var väldigt bra. Och det här med ödmjukhet är ju en punkt som kanske är A och O och som behövs mycket i den här branschen. Det känns som du redan har ganska mycket av det. Ja, men det kan aldrig bli för mycket av. Mm. Var det någonting mer som du kände att du kunde lära av? Jag tyckte det var väldigt bra sagt att man måste stå för vad man gör. Stå för vem man är. Stå för sina drömmar. Även om det kanske inte är det lättaste eller det mest gångbara. Mm. Men man kan bara vara den man är. Mm. Han är en vis man. Tack så mycket. Dags för kvällens näst sista tävlande. Då ser jag om igen. Se mig här och sen. Steg för steg. Nej, steg för steg. Eller? Ja. Steg för steg. Det som oroar mig mest inför veckofinalen är nog de små ändringarna som vi har gjort. För den här låten har jag ändå lyssnat på ganska länge nu. I och med att det är min första veckofinal och jag bestämmer för den här. Steg för steg. Mycket kvar att ge. Kan man sjunga? Mycket kvar att ge. Så ser jag här eller? Mm. Nu har vi gjort lite små ändringar och de kan göra mig nervös, för jag vill sätta alla dem. Och gör jag inte det så ruckar man liksom min stabilitet. Så nu gäller det att öva som 17. Tillsammans var vi starkare. Jag tror det nu. Ja, Linda, dig känner vi ju igen sen Melodifestivalen, så du har rutin skulle jag vilja säga.
Har jag tur så känns jag igen, men kanske kan jag vara bortglömd redan. Ja, rutin, absolut, men oftast med ett gäng omkring mig, som Sandra sa. Sällan ensam i en hel låt, så det är skräckblandad förtjusning. Mm. Men med tanke på den låten som du ska sjunga ikväll, så känns det som att du är en schlagertjej ute i fingertopparna. Jag älskar schlager, det kan jag nog erkänna. Och det, jag känner mig bekväm, jag tycker det är roligt och jag hoppas att den glädjen märks. Mm. Det ska bli spännande att se. Men jag vet att Bert, han har ju tjatat och tjatat om att du ska söka dig till den här skolan. Vad var det som gjorde att du äntligen sökte dig in? Jag orkar inte med än längre. Så jag kände att ja. Så vet jag att då ringer inte telefonen nu mer sen. Ja. Om det. Han är lite jobbig än Bert, eller? Han är så jävla jobbig. Men en god skit, alltså. Man kan inte låta bli att tycka om honom. Nej, jag förstår det. Hör du, lycka till. Det är din tur. Tack. Att tävla i en veckofinal här på Fame Factory är ju självklart en enorm påfrestning. Och även när man står i green room så är man ju toknervös. Men hör och häpna, vår nästa tävlande, ja, hon gick under förra veckans tävling, mitt under tävlingen alltså, iväg och skrev texten som hon nu ska tävla med. Steg för steg, Linda Bensing. Det var så rätt, det blev så fel. Vår kärlek den var större än, ja bättre än vi båda vågar tro. Det var så rätt, det blev så fel. Men tiden gick och modet svek. Nu undrar jag, har vi mer att ge? Så ser det jag igen. Jag ser mig här och sen. Steg för steg, när tid är allt vi har. Steg för steg, jag vet åt vilket håll du går. Men hjärtat stannar kvar. Så ser det jag igen. Steg för steg, jag ser mig här och sen. Steg för steg, vill hålla dig kvar fast vi båda. Jag tror vi var två. Tillsammans var vi starkare. Jag vet det nog. Men nu är det för sent. Så ge mig mod. Ge mig tid. Det känns som det är över nu. Men jag vet det nog. Vi har mycket kvar att ge. Så ser det jag igen. Jag ser mig här och sen. Steg för steg, när tiden är allt vi har. Steg för steg, jag vet åt vilket håll du går. Men hjärtat stannar kvar. Så ser det jag igen. Steg för steg, jag ser mig här och sen. Steg för steg, vi håller vi kvar fast vi båda vill. Steg för steg, så tar vi hand. Du sa det själv, det här kommer bli svårt. Men jag vet, för jag vet. Så ser vi om igen, steg för steg. Jag ser mig här och sen, steg för steg. Jag vet åt vilket håll du går. Men hjärtat stannar kvar. Bengtsing, vad det är. Ja, Anders, du gillar slager och du gillar tjejer, så jag bollar till dig.
Visst är det fint? Bra kombination faktiskt. Att Linda kan prata, det vet ju alla som har sett henne hålla låda i ett tävlingsprogram i TV. Och nu vet vi att hon kan sjunga också, men kvällens insats lämnade mig inte så här jätteimponerad faktiskt. Däremot så blev jag väldigt imponerad när jag såg henne i en kör i en tidigare veckofinal. Då tog hon för sig och rörde sig så här distinkt och proffsigt som man ska. I kväll när hon har huvudrollen på scenen, då verkar hon dock vilja ta för sig lite väl mycket. Hon vill för mycket hela tiden. Det blir lite sprattelmaja, om jag ska riktigt ärliga. Det är någonting som rör sig hela tiden på henne. Så att less is more, Linda. För att du har gått om tid på att lära dig saker här på skolan, och det finns charm och det finns potential. Tack, Anders. Vi är strax tillbaka. Då ska ni få träffa kvällens gästartist, som är en tuff kille från Boden som har en häftig frisyr. Han heter egentligen Kjell Wallmark. Ni vet inte vem det är. Ni får lite betänketid. Vi ses strax. I'm happy only for you. I assure you I get by with my head up high and my heart still. Hon är hes. Hon har inte sin röst som hon brukar ha, vilket bekymrar henne ganska mycket. Så det blev ganska mycket prat. Underlättar det något när du börjar framför huvudet? Ja. Det alltså, finns en viss risk att man slänger upp huvudet. Så. Jag tycker att repen har varit jättebra idag. Det känns som att rösten har blivit bättre. Om din röst är lite hes nu, så gör det inte någonting. Du ska inte sjunga älska mig för den jag är. Förstår du? Nej. Ah, Jessica måste upp och bevisa att hon kan klara det här. Hon var ju dålig förra veckan också, men det kan inte vara några problem. Skål. Skål. Det är jätteviktigt att du dricker. För du har talat stämman. Hej Jessica. Hej. Hur mår du just nu? Jag fick ett psykbryt nyss, så att... Men det passar låten, så att jag ska få ut det nu, tänkte jag på scen istället. Du får komma ihåg vad Lotta har sagt, att det ska vara kul, eller hur? Ja, det är kul. Men du, någonting helt annat som ändå känns relevant. Har du knäppt din gylf? Nej, men snälla, har jag inte det? Då? Jo, det har jag. Du har det, men det finns faktiskt en anledning till att jag frågar dig. Kommer du ihåg? Ja, just det. Jag har framfört Britney Spears... just nu kommer jag inte ihåg vilken låt var, för jag är lite snurrig. Men med öppen gylf, eftersom jag inte fick upp den här dragkedjan. Så jag fick ändra en hel koreografi och en hel dans och allting. Och åla på golvet och allt möjligt för att detta inte skulle synas. Men du, om du klarar det så lär det ju inte vara något problem att gå ut på scenen just nu. Nej, man kan ju tycka det. Det kan inte bli värre än så. Nej, det är ungefär samma sak som det här. Så att, ja. Men, Det kommer gå jättebra. Lycka till, hörru. Handen på hjärtat. Ibland ljuger jag. Såna små vita lögner. Men nästa tävlande, hon ljuger inte. Hon har bara valt att sjunga om det. Och jag hoppas att ärligheten och rösten räcker långt. Perfect Lie, Jessica Olsson. Breathing in, falling in, lean your breath on my naked skin. Feel alive for a while. I'm thinking this must be love so beautiful. No, not fooling no one else other than myself. Your embrace seals my fate. I can hide, there is no escape. Close my lips and your lips, they taste like nothing on earth for what it's worth. We believe in a make-believe. I'm not falling for you. I assure you I get by with my head up high and my heart still beating. Guess what's keeping me alive? It's the process, my one perfect life. Nothing's new, I know you are long gone. But in my room, a sweet perfume. You still linger to hell with you. I'm not.
not falling for you. I assure you I get by with my head up high and my heart still beating. Guess what's keeping me alive? It's a broken smile. What a perfect life. I feel so safe when I'm with you. So please hold me a little longer. Don't wanna know the cold hard truth. Know damn the truth. I'm not going under in case you wonder more at what a perfect lie. I'm not falling for you. You are dead by from my head up high. And my heart's still beating, keeping me alive. I'm not falling for you, keeping me alive. And my heart's still beating. Jessica, sist ut ikväll. Och pling, du blir sist ut i juryn här. Mm. Jag tror att Jessica tror att hon vill vara en rocktjej, men jag tror inte att hon är det. Hon ser mest ut som en snäll tjej som försöker se arg ut, tycker jag. Och låten gör inte saken bättre heller. Jag skulle jättegärna höra Jessica i en helt annan typ av låt där hon får visa att hon kan sjunga. För det tror jag att hon kan. Tack, Pling. Jag tänker, innan jag skickar iväg er nu och bestämmer hur ni ska sätta... Eleven borde jobba mer mot publiken och inte se så lidande ut, tycker jag. Rösten finns där, uppbackad av en bra kör. Som en värmländsk Joey Tempest på en irländsk pub. 8 poäng till Staffan. Staffan, kvällens första poäng. Mm. Min 10 går till en elev som har utstrålning och jobbar bra mot kameran, tycker jag. Och har stor röstpotential, vilket är imponerande med tanke på hennes ålder. Så jag pratar förstås om Ida. Ida, 10 poäng. Mm. Att den här eleven är van att stå på scen, det märks. Hon har en bra mikrofonteknik, mycket känsla, tolkar texten och har en varm röst. Så det blir inte one last goodbye utan ett hello. Och 12 poäng till Sandra. Och Sandra får kvällens första 12. Mm. Micke, turen din. Turen är min. Mina 8 poäng är till en elev där jag tycker mig höra och ana en riktigt bra röst. Jag tror att med rätt låtval nästa gång så kan den här tjejen hitta rätt väg i artistskolan Fame Factory. 8 poäng till Ida. Ida får mer poäng. 10 poäng. Snyggt hantverk. Säker framtoning och verkar väldigt trygg på scenen och ödmjuk i sitt uttryck. Och så tycker jag också att det var ett väldigt mycket bra samspel mellan medmusikanterna och kören. Och det ska han ha plus för. En doft av Waterboys och Pogues. Och hade han bara kastat in en sån här irländsk boddrantrumma i det här arrangemanget på låten, då hade han fått en full pott. Men 10 poäng till Staffan. Staffan får 10 poäng. Och 12 så då. Det avgörande är inte vilka anlag man har utan hur man använder dem. Och kvällens tolvtaggare tycker jag jobbar bra med de små medel som hon har att ta till i sitt framträdande. En mycket vacker röst, tonsäker, bra blick och hon lyckas också hitta en nerv i den här låten som mycket väl skulle passa på en Hollywoodfilm eller en absolut movie classics eller något sånt där. Och blundar jag så kan jag nästan se en sån här korsbefruktning mellan Leanne Rimes och Celine Dion och då menar jag röstmässigt. Hon får också ett plus för den här snygga åkningen i slutet av låten. 12 poäng till Sandra. Sandra får ännu en 12. Och självklart åker hon upp i ledningen därefter. Sandra och Ida på delad andra plats. Och 2-0 på slutet där, Anders. Vad tänker du göra åt det? Vi får se.
Trots lite yvig engelska och en look som mer passar i något hopplöst heavy metalband, så lyckas den här eleven skapa lite irländsk stämning med charm faktiskt. Självaste sjöröva Fabbe skulle säkert nicka sitt godkännande. 8 poäng till Staffan Stridsberg. Staffan kammar hem lite till poäng. Plocka ut några batterier, koppla ur överväxeln, drick en kopp lugnande te, se en trist film eller gå på en föreläsning om kvantfysik. Gör vad som helst, men tagga ner. Då blir allting så mycket bättre. 10 poäng till Linda Bengtsson. Och Linda får sina första poäng ikväll. En bra röst är förstås A och O. Och kan man dessutom kontrollera den, ja, då kan man ge liv och glöd åt en låt som egentligen inte borde ha lämnat patologen. Också, försök att ta ut svängarna lite mer, för det finns en stor uttrycksfullhet hos dig. Så att jag lämnar gärna 12 poäng till Sandra. Och Sandra kommer med storkovan här och har då 36 poäng. Därefter är Staffan på andra plats. Och Ida på tredje, därefter Linda som ni ser. Och i slutet Jessica fortfarande på noll. Vi får se Lasse. Vad har du att säga om det? Vi får se vad jag kan göra. För en musik som inte var insmickrande utan kom från ett slags behov av att sprida vemod och glädje. 8 poäng, Staffan. Staffan, 8 poäng. För en attack och energi som i alla fall fyllde mig med en äkta känsla av mera fame än Factory. 10 poäng, Linda. Linda får 10 poäng till och kommer då på tredje plats. För ett rörande behov av att vilja beröra och skapa närhet. 12 poäng, Sandra. Sandra får med andra ord alla kvällens 12, och det är bara att säga grattis till Sandra. Men samtidigt konstaterar vi att nu är det dags för extra numren. Och det blir Ida och Jessica som kommer att mötas här. Först ut är det Ida, och hon har valt att med sitt extra nummer sjunga en låt som heter From This Moment On. Ida! From this moment, life has begun. From this moment, you are the one. Right beside you is where I belong. From this moment on, from this moment, I have been blessed. I live only for your happiness and for your give my last breath from this moment on. I give my hand to you with all my heart. Can't wait to live my life with you. I can't wait to start. You
moment. Oh. Det var kvällens första extra nummer och för er som känner till er Fame Factory så vet ni att det är publiken som beslutar vilken av de här två tjejerna som får stanna kvar på skolan och vilken som åker hem. Ja, det var det första och det var Ida som sjöng. Nu är det Jessicas tur och hon har valt att sjunga Fields of Gold. You remember when we used to walk among the fields of barley? We'll forget the sun in his jealous sky among the fields of gold. So she took her love for to gaze a while among the fields of barley. In his arms she fell as her head came down among the fields of gold. Will you stay with me? Will you be my love among the fields of barley? We'll forget the sun in its jealous sky among the fields of gold. I never made promises lightly, and there have been some that I've broken. But I swear in the days still left we will walk in fields of gold. We will walk in fields of gold. In the days still left, we will walk in fields of gold. We will walk in fields of gold. Ooh. Many years have passed summer days among the fields of barley. We'll forget the sun in his jealous sky among the fields of gold. When we walk in fields of gold, when we ligger det här i händerna på vår kära publik här. Det är de som bestämmer vem av tjejerna som alltså får åka hem och vilken som får stanna kvar på skolan. Hoppas ni har bestämt er, för nu är det dags att trycka.
Jag ber först er som tycker att Ida ska vara kvar på skolan. Ni trycker nu. Och ni övriga som tycker att Jessica ska vara kvar, ni trycker nu. Med 61% mot 39. Den som publiken vill ska stanna kvar på skolan är Jessica. Ja, 16 elever har nu blivit 14. Ida blev den som fick lämna skolan ikväll. Vill ni följare fortsätta arbetet så får ni titta på onsdag klockan 8. Då kan man följa hur Jessica och de andra fortsätter kämpa. Mm. Och på söndag får vi se resultatet i en ny veckofinal. Den blir säkert lika spännande igen. Glöm inte bort att ni kan gå in på vår hemsida. Där kan ni läsa allt om Fame Factory. Tack ska ni ha för ikväll. Vi ses. Hej. Yeah.
goodbye.